så snäll och delar ut dem här. Stå upp. Varför skrev Hägglund det där? Det säger jag inte. Hägglund är värdelös. Fullständigt värdelös. Det är ett attentat mot undervisningen. Degenererad galle Mattias! Nej. Hägglund förstår ingenting. Jag går nu. Får jag gå nu? Gå du bara. Det var facit vad du har gått om. Jag måste ut. Det kan jag se. Men då får jag be Hägglund att gå ut. Frågan om. Du har inte fått lära dig att knacka innan du går in någonstans. Jag söker Siri Hägglund. Jag har gått hem. Utan att först be om ledigt. Alltså, ursäkta då. Men vänta ett tag. Kom in här. Du som är det där underbarnet. Jag är inget underbarn. Som ska studera vid Musikaliska akademin. Det är hon som säger det. Vad menar du med det? Vill du inte själv? Nej. Det är något som hon har fått för sig. Alltså. Vad en intressant upplysning. Är du på väg hem nu? Ja. Då kan du hälsa din mamma från mig att jag är missnöjd med hennes sätt att ta ledigt utan att först ha ansökt om det. Hon ska passa sig. Det finns många som vill ha den här tjänsten som hon missköter. Det kan du säga till henne. Kvinnor ska överhuvudtaget passa sig. Ja. Och nästa gång du kommer hit knackar du på dörren. Hej på dig, du.
Ja, Evert har haft den stora vänligheten att be om ett samtal. Ja, för att få en bild av din musikaliska utveckling. Var det inte omtänksamt, Christer? Jo. Jag gör alltid så med mina bästa elever, tar vara på föräldrarnas synpunkt. Det känns väldigt betryggande. Var det någonting du ville, Christer? Jag tänker sluta på läroverket. Vad är det du säger? Jag tänker sluta på läroverket. Men vad är det för dumheter, Christer? Nej, men allvar. Det gör du inte alls. Kom tillbaka. Det här får vi prata om senare. Eller det behövs inte förresten. Det finns ingenting att prata om. Du går i läroverket. Du ska ta studenten. Punkt slut. Gå till ditt rum. Det har kanske hänt något, Siri. Har det hänt någonting, Christer? Nej. Ja, det kvinnliga i mig söker. Det är det som strävar efter att tränga in i det kvinnligas väsen, men måste naturligtvis alltid misslyckas. Det är det som ger den tragiska dimensionen till allt stort musikutövande. Jag måste ha pengar till skivan. Inte nu. Men jag måste lämna tillbaks den. Inte nu, säger jag. Du hade ju sönder den. Jag vill inte tala om det när Evert är här. Du förstår väl att jag inte vill ge pengar till en sån skiva i hans närvaro. Är det en grammofonskiva? Elvis Presley. Nu måste jag få förklara det här. Jag kom hem och upptäckte att Christer lyssnade på den där förskräckliga slagermusiken. När han egentligen borde sitta vid pianot med Chopin. Och då blev jag så upprörd att jag bröt det mitt itu. Ja, det var kanske överilat. Men jag ångrar inget. Du ska få pengar, men inte nu. Jag måste ha dem nu. Tillåt i så fall mig. På inga villkor, jo, absolut. Jo. Vi måste vara toleranta med ungdomens förvillelse. Christer, vad kostar en ny grammofonskiva? 4,50. Ja, men inte ska vi... Jo, jag insisterar. Jag tror att det ska finnas här. Tacka ordentligt, Christer. Tack så mycket. Kan du hänga upp den här i hallen? Du är klokare än jag, Evert. Där gav du en lektion. Det är min uppgift. En mor ser också. Ingen annan uppfattar en sant. Moderskärleken själv. Visst är det så. Det känns så skönt att höra dig säga det. Jag skulle ha en ny sån här. Vänta, ska vi se. Nej, det verkar vara slutsåld. Ja, men om du väntar lite grann så ska jag gå och se om det har kommit in någon beställning. Det är tur. Tack. Jag har ju ett tag här.
dig för. Britt-Marie. Ja? Vet ni var Britt-Marie är någonstans? Känner du henne? Ja. Visste jag att hon hade så fina bekanta. Vadå fina? Är det inte en läroverksmässa där? Är hon inte inne? Nej. Ja, då är hon väl på frälsis. Jag tror man möter där på torsdagen. Tack så mycket. Ja, tack. Du, sätt på dig mössan så du inte blir kall om huvudet. Morgonnyheter från TT. Polismyndigheten i Vistad meddelar att ännu ett mord har begåtts i staden. Man har ännu inga säkra spår att gå efter och spaningsstyrkan kommer under dagen att förstärkas med personal från Rikskriminalen i Stockholm. På torsdagskvällen återfanns den 19-årige frälsningssoldaten Britt-Marie Jakobsson
nära Frälsningsarméns lokal i stadens centrum. Hon hade tagits av daga med ett huggverktyg av samma slag som används vid två andra mord som nyligen begåtts i stan. Och polisen utgår från att gärningsmannen är densamma. Vad gör du? Jag står inte ut med att höra det, Christer. Det är så overkligt så jag blir rädd. Sånt kan bara inte hända här. Jag vill säga att ett straff för att vi inte gick med i kriget. Jag tror att det känns mycket verkligare att bli bombad. Jag är mycket verkligare än det här. Tycker att det är så hemskt. Om du vill kan jag följa med dig till skolan. Ja, det borde jag egentligen göra för min egen skull också. Men kära barn, vad är det? Det här är ju ingenting som egentligen har med oss att göra. Men visst är det synd om de där människorna, men man kan inte lägga det på sig på det där viset. Nu följer jag dig till skolan, det som är säkert. Jag tycker sluta på läroverket. Christer, nu tar du det samman. Vad är det för dumheter? Varför skulle du sluta på läroverket? Nu lyssnar du på mig, Christer, för ditt eget bästa. Du ska ta studenten, det tänker jag se till. Och det kommer du att tacka mig för i framtiden. Precis som du kommer att tacka mig för att jag satsar på din musik. Hör du det? Hör du det? Ja, jag hör dig. Ja, då talar vi inte mer om det. Ska du ha något mer att äta? Nej. Anledningen till att jag följde efter dig i tisdags är att vi befinner oss i samma situation. Vi är klassens underklass. Därför borde vi slå oss ihop. Kanske för kärlek? Vad säger du om det? Svar. Hägglund? Ja? Kan du komma med här? Herre här från polisen. Här har du honom. Utmärkt. Christer Hägglund. Ja. Kan jag råna honom en timme eller två? Han får naturligtvis ledigt så länge du behöver honom. Ja. Var det någonting herr Fors ville? Varför frågar fröken Hägglund det? Eftersom herr Fors står och kikar i dörrspringan. Jag väntar på invägningslistorna. De kommer när de är färdiga. Men först skulle jag vilja låna telefonen för ett privat samtal. Det går för sig eftersom fröken Hägglund frågar. Tack. Ja. Framförde sonen min hälsning? Jag förstår inte vad herr Fors talar om. Fröken Hägglunds son har varit här när fröken Hägglund gått hem utan att först be om ledigt. Jag bad honom då framföra att jag var missnöjd med det. Det har han inte sagt något om. För övrigt så sa jag till när jag gick. Säga till är inte detsamma som att be om ledigt. Det hoppas jag att fröken Hägglund förstår. Ja, det förstår jag. Var det någonting annat herr Fors hade på hjärtat? Bara att fröken Hägglund tydligen lämnat mig felaktiga upplysningar rörande sonen. Jaså? Inte alls begåvad när det gäller pianospel. Har ingen som helst avsikt att studera vid Musikaliska akademin. Det var vad han själv sa.
Skulle herr Fors kunna gå in på sitt rum och stänga dörren? Så att jag kan vara säker på att herr Fors inte tjuvlyssnar. När jag ringer mina privata samtal. Det här är Christer Hägglunds mor. Skulle jag kunna få tala med rektorn? Varför svarar du inte på mina frågor? Du kände ju uppenbarligen den här flickan. Du frågade ju efter henne. Samtidigt som hon hittades. Jag har ju bestämda upplysningar om. Kanske inser själv att du måste förklara det. Det har begåtts 3 ovanligt råa mord på öppen gata de senaste veckorna. Fullkomligt meningslösa, oförklarliga vidrigheter som vi måste få stopp på. Begriper du det? Va? Svara på frågan. Hur kände du Britt-Marie Jakobsson? Hon var min älskarinna. Alltså inga dumheter. Jag var hennes älskare. Inga dumheter, sa jag. Kan jag kanske få påpeka? Ja. Det är frågan om ett rutinmässigt förhör. Vad vill du ha sagt med det? Bara att det finns ingen anledning att skrämma upp pojkarna. Det är fel sätt. Alltså, då kanske jag redan från början kan få klargöra för herren att den här undersökningen leds av mig. Ni är inte här för att tala om för mig hur den ska skötas. Ni är här för att assistera mig. Förlåt att jag kommer så här, men jag är pojkens mor. Ja, stig på. Det här är kriminalassistent Lundholt från Stockholm. Rikskriminalen. God dag, fröken Englund. Da. Ja, jag ringde till skolan och fick veta att han var här. Jag tror att någon av mina medarbetare sökt till det hemmet. Ja, jag arbetar. Visst, varsågod sitt. Det måste vara ett misstag. Att de sa till mig att Christer skulle ha känt den där flickan. Det är otänkbart. Varför då? Hon var ju med i Frälsningsarmén. Ja. Ja, det har vi ingenting med att göra. Vi är medlemmar i statskyrkan. Dessutom så är Christer så helt upptagen av sin musik. Spelar han något instrument? Piano. Bara tanken att han skulle ha med såna frälsningssånger att göra. Det är skrattretande. Er son har annars just berättat för mig att flickan var hans älskarinna. Men nu kan du säga någonting sånt, Christer. Ni får inte fästa något avseende vid det där. Det är fantasier. Ingenting annat. Förmodligen. Jag försäkrar att det finns inte ett uns sanning i det. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Ni får inte tro på honom. Nej, det är säkert som ni säger. Jag tror inte vi kommer längre idag. Utan jag ber att få återkomma. Om det blir nödvändigt. Ja, visst. Men då måste ni lova att säga till mig. Givetvis. Ytterst angenäm plikt. Nu väntar jag här tills jag har sett att du har gått in. Är det han som är min far? Vad menar du? Den där polisen. Är det han som är min far? Hur vågar du ställa sån fråga? Han tittade på dig på ett särskilt sätt. Christer, jag förbjuder dig att ställa frågor om det. Det är så bestämt. Varför då? Därför att det är bäst för dig och mig själv. Förstår du det? Jag svarar inte. Gå in nu.
Hur är det, Hägglund? Har Hägglund haft något andligt stöd av Elvis Presley? Hägglund ska upp till rektorn, omedelbart. A3, plus 4, plus 3. Jag såg att du hade sällskap med din mor när du kom tillbaka hit. Jag ringde och frågade efter dig. Jag var naturligtvis tvungen att berätta att du var hos polisen. Vad har hon med när du talar med kommissarien? Enligt adjunkt Kjellgren så ska du ha skrivit helt ovidkommande och provocerande saker i din provräkning istället för att räkna talen. Var det helt avsiktligt? Ja. Vi hade saken uppe på lärarkollegium igår och många ledamöter ansåg att ditt tilltag var så grovt att det borde leda till avstängning från undervisningen. En ledamot pläderar rent av för relegering. Själv lutar jag åt en månads sportförbud för att statuera exempel. Men jag har bestämt mig för att låta nåd gå före rätt. Och det kan du tacka din mor för. Jag kände din mor en gång. Och du kan hälsa henne att det är för hennes skull som du får fortsätta. Men något straff ska du ha. Jag låter dig komma undan med en örfil. Se på mig när jag talar till dig. Vi måste kunna se varandra i ögonen, eller hur? Eller hur? Ja. Tillbaka till ditt klassrum. Som ni vet så lever vi mera i en... Får jag snacka med dig?